Ja, mitt första minne med ett djur är nog från min mormor med hennes hund. Hon hade en vad ska man säga, en jättelivlig jakthund. Hon var ju för gammal för den där hunden egentligen, men den behövde ju mer motion, så den var ju ett riktigt så här busfrö. Men den var väldigt härlig i alla fall. Och glad. Den var brunvit, prickig, bräcklig. Den var det var ingen, så man kunde inte greppa någon färg i den riktigt. Var det började, för tyckte man väl hade bestämt sig för att den var brun, så tyckte man att den var mer vit typ. Eller jag vet inte, men den var väldigt konstig i olika vinklar som man stod i. Väldigt speciell vakt, speciell, men den var fin, jättefin. Och långhårig päls hade den liksom också, men det var... Ja, när jag var liten så ville jag aldrig ha något eget djur, men sen har det gått perioder när jag blivit äldre. Det var någon period jag försökte tjata på mamma, då var jag ändå rätt gammal typ, jag tror jag var 14 eller någonting sådär, och jag skulle prompt ha en hamster. Men det fick jag inte. Hon sa, gå hem och tänk på det där Daniel, en vecka ska vi se om du vill ha det sen. Och så tänkte jag på det, så glömde jag bort det efter 3 dagar tror jag. Och sen så var jag inne på att skaffa katter någon gång när jag flyttade hemifrån, för jag tyckte det var tråkigt att bo själv. Men det slapp, det försvann det ganska snabbt det också. Men nu är jag inne på hundar. Nu är jag inne på hundar. Nu vill jag ha många hundar. Så det är, sitter och kollar, ligger 2 timmar på nätterna och kollar på Blocket bara, googla hundar och kolla på vad det finns. Så en hund kanske blir snart. Ja, just det där med att man ska ha hundar rätt länge, det är absolut ett problem. För att det är lite jag i ett nötskal, det kanske var lite där med hamstern och det där. Att tänka igenom det här, att jag gärna kommer på att nu vill jag ha det här. Och sen så kanske det blir så ibland att jag tröttnar lite för tidigt ibland. Ja, jag kan absolut tänka mig att hunden kommer vara med om 20 år, absolut. Men det är så lite som att man kan göra, jag tror inte man ska begränsa sig bara för att man har en hund. Det går ju att flytta, det går ju att göra saker. En hund kan vara med liksom. Alltså om jag var tvungen att göra mig av med hunden sen då på grund av barn eller... Alltså jag var med om samma sak när jag var liten. Då hade vi också 2 katter och mamma blev plötsligt jätteallergisk och var tvungen att sälja dem. Och det var ju jättetråkigt, absolut. Men man kom ju över, alltså då... Ja, absolut. Jag vet faktiskt inte, det går inte att... Å andra sidan, ja, men då kanske det är bättre att man får skänka bort den då. Det kanske är bäst liksom, att göra det då. Men man kan väl planera att ha med hunden så länge som möjligt. Men skit kan ju alltid hända, det vet man ju aldrig om. Liksom. Så då får man ta det därifrån. Jag kan tycka att sådana här exotiska fåglar är fina att kolla på. Men det är de ju. Och så örnar, men det är ju en örn, ingen fågel. Och sen så, men så här vanliga duvor och sånt där, det försöker jag undvika så mycket som möjligt. Men annars har jag bara positiva minnen till djur. Jag tycker fåglar är jobbiga för att de inte har någon respekt för människor. De bara flyger och så bara kommer och fladdrar rakt här framför en och kan flyga så här, du vet, gör dykningar över en. Och så har de ingen koll på när de skiter. De bara skiter överallt. De kan skita rakt på en om man har otur. Mina polare brukar skratta åt mig också. För de ser direkt när det kommer en fågel att jag börjar så här. Nu kommer den här. Håll i er nu. Nu skymmer undan eller typ. Men det är... Alltså jag kan bli provocerad av när man var liten också, när folk hade undulat hemma. För att jag fattade inte varför man hade en undulat. Men jag är riktigt så provocerad av det, men det är inte mitt problem egentligen. Det är någonting mer som får mig att bli illa till mods. Och det är därför det var en örn, för att kunna ta de andra fåglarna och hämnas på allt ont de har gjort människan. Helst drömmen skulle ju vara att få vara örn och människa, men... precis som människan är. Nej, men liksom. Så var bäst. Jag skulle inte vilja återuppstå som en silverfisk i alla fall. Det är en sak som är säker. Eller en gråsugga eller någonting sånt där. Det verkar rätt tråkigt. Jag dödade en silverfisk en gång. Och så satt jag och kollade på den. Och då tänkte jag så här. Det här livet verkar inte så roligt. För den springer ju bara runt där. Det ser ut som att den letar efter någonting. Fast den har glömt bort att den letar efter någonting. Eller vad den letar efter. Eller att den är på väg hem, att den letar hem och har glömt bort var ingången eller sprickan i kaklet var någonstans för att komma hem. Lite så. En oändlig stress bara. Och sen kommer någon och dödar den. Om den har ett tur kanske. Till och med. Vad äter de till exempel? Är det någon som vet det? Har den ögon? Var är silverfisken nu någonstans när man inte ser den? Vad gör han när man inte ser den?
Då kanske han är, då kanske han är jätteroligt, då kanske han är hemma. Once is the resurrection of honorable function. Been shoveling coal as the engine stock the long enough to see my silhouette acquire a permanent kink in the posture. The maintenance of icicle spirit by the warmth of true endearment. What is and forever will be a luxury. I'm a sovereignty columnist, fathering doom document. Cursed version of a certain Virgin Mary womb occupant. Oh my lord, what have I gotten myself into?